turbogrej. Gå som en oljad blixt. Den står här borta ska visa. Ursäkta. Hade du bokat tid för provkörning? Nej, jag bara dagdrömmer lite. Ja, härligt. Akta lacken bara istället. Tack. Är det krämd ut efter? Då är det här vilddjuret som gäller. Svarta fälgar, vit lack, V8-motor. Kan inte bli så mycket bättre än så här, va?